För 2 år sedan när vi besökte Comptex-mässan så tittade vi förbi hos Nocta och de visade för första gången upp sin fläkt med aktiv brusreducering. Tekniken som används kommer från svenska Rotosub och går i princip ut på att i varje fläktblad så sitter en liten magnet och sen runt hela fläkten så sitter en spole. Och det gör då att man kan justera fläktbladens vinkel lite hela tiden och därmed skapa ljudvågor som släcker ut bruset från fläkten, vilket gör att den upplevs som tystare. Sedan dess har Noctua kämpat på med den här tekniken och det har gått sakta framåt. Vi har pratat lite med dem här och de har tydligen stött på betydligt fler problem än vad de själva trodde de skulle göra. Till exempel så märkte de att tusan, när vi pumpar in varm plast för att gjuta fläktarna och sätter in de här magneterna då tappar magneterna sin magnetiska förmåga när de blir för varma. Ja, men det löser vi. Vi fixar magneter som klarar av det här. Aj då, de kostade visst $100 styck. Så då var de då tvungna att leta på någon ny typ och hålla på och greja och någon teknik för att hålla plasten kall precis där magneten ska sitta och sådana saker. Det har helt enkelt dragit ut på tiden rejält. Nu är det dock på gång och Noctua själva säger att de har någon form av massproduktionsförsök pågående där de kan tillverka ett par hundra fläktar åt gången. Och det använder de just nu för att göra långtidstester och sådana saker. Och de siktar på någon form av lansering senare i år. Det som det främst handlar om är lösa fläktar då, det är inte några färdiga kylare och det pratas även om den här typen av kit som jag håller i handen här, där man sätter fläkten på ena sidan av en radiator och en liten mikrofontillsats på andra sidan då, som då läser av ljudvågorna och anpassar fläktbladet därefter. Prismässigt då, Noctua har lyckats leta på en billigare kontroller så det blir inte riktigt dubbla pris mot vanliga fläktar som de har pratat om, men det kommer fortfarande bli rejält mycket dyrare. De pratar om 150 upp mot 200% av standardpriset då för en vanlig fläkt, så det är en rejält prispåslag där. Men förhoppningsvis är det man får fläktar som blir betydligt behagligare att lyssna på och att ha i datorn. Det ska bli väldigt intressant att se vad det blir av den här tekniken och när den faktiskt når butik. Förhoppningsvis, som sagt, mot slutet av året eller i början av nästa år.